you Veckans tema är dating. För några år sedan så ansågs det kanske töntigt att nätdejta. idag I Tinder ett väldigt vanligt sätt för par att träffas. Och vår temavecka ska handla om en längtan efter att träffa någon och om dejtingmarknaden, hur den ser ut. Idag ska ni nämligen få tips av de som är ute där och har erfarenheter och också från en samtalsterapeut som vet en hel del om det här. Välkomna hit. Vi börjar med id. Ida Stiller, som är journalist till vardags, när du inte dejtar. Aj, <laughs> som är Tiktok-profil mm -hmm. och har valt att vara lite anonym, men inte helt. Ja. Eh, och sen Tore Kullgren, som är... Komiker. Komiker mm. och... Och, ja, ja tv-profil. Ja. Ja. och sen Bredvid dig sitter Daniela Gordon som är samtalsterapeut och har en podd där man får vara med i samtalsrummet terapirummet som en fluga på väggen. Precis, mm. den heter Kärlek och terapi. Men du får hålla dig lite. Jag vet att du har väldigt mycket att säga om det här ämnet. Men jag tänkte vi skulle börja med er som är ute och dejtar på nätet. Ida, hur, hur, vad har du för erfarenheter? Ja, jo, men jag har mycket erfarenheter av att gå på första dejter med folk. och Jag använder just Tinder väldigt mycket. Och Ofta är det nog också att första dejten blir den sista dejten för mig. för att Det växer inget intresse från min sida och kanske från den jag dejtar också. Och jag tycker nog att det här Tinderdejtandet för min del har blivit ganska mekaniskt. att Det känns lite mer som en arbetsintervju nästan än som en dejt. Har, och, har du aldrig träffat någon där det går vidare? Jo, det har jag gjort, absolut. Mm. Men mer för några år sedan. De senaste åren så har det nog stannat ganska ofta Vi kanske en eller två eller tre dejter. Mm. Sådär. Och, ja, men det blir ganska mekaniskt. Jag är heller inte så nervös inför dejterna längre. Mm. Och Det tror jag gör att spänningen försvinner mm. för min del. Så att, jag, liksom tycker att ja, men jag blir inte nervös och då försvinner det här det Den låter inte digsa. så romantiskt. Nej, nej, exakt! Det är inte romantiskt. <laughs> <det> <laughs> vad, vad är din erfarenhet? Ja, men jag känner liksom samma sak också. Att Det är väldigt nervigt, och jag har haft lite negativa erfarenheter. Jag tror... Jag berättade på min Tiktok här om... Det var några månader sedan jag träffade en kille som sa att han var 1,75 cm lång. Och Då tänkte jag perfekt. Jag är 1,72. Det här går jättebra. Och Så träffar jag honom, och så är han 1,60. Då känner jag så här... Hur tänkte du här? Jag kommer ju få reda på det Någon gång. Vi kommer ju ses. Så jag tyckte det var konstigt att han ljög. Liksom. Mm. Så Det är typ såna grejer man träffar på. Men du, du måste nästan berätta. för Det hände en sak som inte var meningen. att den skulle hända. Du skickade ett sms just, till ja. en kompis när han gick på toaletten. Ja, just det. Jag skickade ett sms till en kompis mm. när han gick på toa och då sa jag så här... Han är inte så lång, men jag ska vara öppensinnad. Mm. Och sen så råkade jag skicka det till honom. <laughs> <laughs> ja. eh, vilken liten mardröm. Eh, och sen så kom han ju tillbaka. Då fick jag ju panik och tänkte, men gud, vad är det som hände? Eh, och då insåg att han hade inte sett det här smset Nej. för att hans mobil var i jackfickan. Um, ah. Så då ja, gjorde jag någonting annat. <laughs> jag tog bort det! Tog <laughs> hur bort du nu smset. fick till det. Jag tog bort smset från hans mobil. Men sen så tänkte jag så här... Vet du vad? Jag ska vara ärlig, det är faktiskt han som ljög. Mm. Och då frågade han mig vad som stod på sms-en. Mm. Och då var jag ärlig och då sa att mm. ja, min kompis frågade hur det gick. och Jag sa att det gick bra, men att du var kortare än mig. Det blev lite konstig stämning. Men Ni träffades aldrig mer. Vi träffades aldrig mer. Men om han hade skrivit som det var hade du kunna träffa en kille som var kortare än du? Absolut, inga problem. Nej. Problemet är ju att han ljög. Och jag känner inte att man ska börja en relation med en lögn. Nej. Det känns inte så bra. Mm. Ja, en erfarenhet av många, jag förstår mm. Vad har du för erfarenhet? Kille? Ja, nej, men dels så märker man att pandemin har ju gjort att krograggandet har försvunnit. Det har ju flyttat lite grann till internet. Och Precis som på krogen så är det många som man använder Tinder eller andra appar och Många gör det egentligen inte för att man vill träffa något man vill ha den här den bekräftelsen av att få en massa matchningar få en massa meddelande och meddelanden. Det gör ju att det är många som inte vill... Som det här första dejten det blir uppskjuten, uppskjuten, uppskjuten. Mm -hmm. och uppskjuten och att Det är många som kanske ställer in första dejten för att man är nervös. Men precis som du säger, Ida, så det är ju, man ska vara lite nervös. Och jag tror att Man ska testa sina grejer. Så om man inte blir nervös då kanske man ska testa att göra nåt modigare. Men samtidigt så men vad jag så här... har du gjort själv då, för som är lite modigare? Nej, men... Eller du kanske är nervös? Ja, nej, men det händer. Jag, det är väl ofta så här att jag, jag brukar väl klicka med tjejer som har... Liksom från... nej, men när man är ute och reser utomlands, det gör man inte heller då. Men det kan vara intressant att gå på dejt med någon som man absolut inte har någonting gemensamt med. Mm -hmm. Man kan gå ut på dejt med någon som man inte, egentligen inte tror på att det kan bli för att det är då som de här riktigt absurda dejterna att kan inträffa. Har du gjort det, och ja. blev det har blivit bra? Ja, alltså det. Det Häromåret var jag ute och dejtade en au pair, och det visade sig att... Hon frågade var hittar man sjukvård, var hittar man svenskurser och sådär. Hon ville inte ha en pojkvän, utan hon vill ha en etableringslots. Ja, men det var en kul dejt. I alla fall. Ja. Men, men det är ju inte så mycket kärlek, det ni beskriver. Alltså det kunde ju ha blivit det kanske med, med din. Ja om han inte hade ljugit, för han var trevlig. Vad jag förstod. Ja, vad ja, Han var jättetrevlig, men han ljög ju. Så det var inte så trevligt. Om, om vi, Daniela som ju har din, den här speciella podden, Den första i Sverige där man får vara med i ett terapirum och sitta som en fluga på väggen. Yeah. Eh, vad heter den? Du får Kärlek och terapi. Kärlek och terapi. Mm. Bara kort, så vad tänker du när du lyssnar? på vad de säger här och berättar? Jag tänker precis det du säger, Malou. Att det är, man måste bestämma sig för om man vill hitta kärleken på allvar. Därför då krävs det ett helt annat tillvägagångssätt. Vad då till Vill man bara dejta och ha kul och ligga och träffa folk, då kan man då kan man bete sig som att man ska till ett köpcenter. Är den här personen kul? Är den här personen snygg? Blir jag underhållen? Allt det där. Men om man vill träffa någon på riktigt, då måste man göra ett förarbete. Anser jag. Det är fyra, fyra saker som är bra att göra innan. Mm. Ska jag berätta? Mm. <laughs> det första är att ta reda på vad är min relationshistorik. Kan jag se ett mönster i de relationer jag har haft eller i min dejting? Och med det menar jag, är jag behagaren? Är jag den som vill vara till lags? Är jag, vill jag hela tiden ha kontroll? Eller är jag den som eh, klänger? Är jag den som vill hålla avstånd och är lite kritisk? Som du, idag mm. tänker jag. <laughs> eh, eh, Titta på vad är det jag själv gör. Vad är det för mönster jag själv har? Ska vi stoppa vid den punkten, då? Mm. För ni har säkert frågor här. Ja. <laughs> mm. jo, men Jag har en fråga. För att jag är nog en, trots att jag kan vara så där kritisk och liksom då dejta mekaniskt så tror jag att jag är ganska romantisk egentligen och har en bild av att jag verkligen ska eh, falla pladask för någon eller att någon bara ska ta mig med storm. Eh, och Då tycker jag att det här dejtandet känns oromantiskt, för att jag vill nog gärna att kanske eh, bli intresserad av en kollega eller träffa någon på en fest och märka mm. att vi bara klickar. Eh, och att då blir så här, jo, men vi klickar och det här kan växa till kärlek. Att det inte ska vara så... Eh, för att, eh, när man dejtar så är det ju väldigt tydligt att man är ju där på den premissen att man är nyfikna på varandra mm. eller att ja, man kanske bara vill ligga eller så vill man ha ett förhållande. Man, men man är i vart fall där mm. eh, för att man är intresserad av varandra. Mm. på något sätt. Mm. Mm. Jag tycker att det vore mer romantiskt att bara falla för någon. Sådär. Men det här jag är som Daniel, Daniela säger, att man måste börja med sig själv och ja. titta lite grann, det, vem är jag i mitt ja. beteende? Men det är det som känns lite oromantiskt, <laughs> ja, men det men tyvärr, kanske inte är det. Nu har man gjort undersökningar. Det är så att de som lever i lyckliga relationer... 90 av de som lever i lyckliga relationer har haft mer än fem dejter. Så Det här romantiska som du önskar dig. Mm. Jag är jätteledsen att göra är besviken. Mm. <laughs> så, livet är inte så. Om det händer, så ta det som en underbar överraskning. Visst, det kan hända. Men när du har den förväntningen så blir du ju hela tiden besviken. Mm. Mm. Du förväntar mm. dig att det ska hända. Jag funderar liksom lite. Hur kan man skilja på en person som... En, om man träffar en kille, hur kan man skilja på ifall han vill ha någonting seriöst eller om han bara försöker fylla ut sin tid? Mm. Det är det jag tycker är väldigt svårt. Mm. Eh, för Jag har ju min tanke på vad jag vill, men sen är det ibland svårt att veta hur man ska liksom skilja på de personerna. Letar du efter kärleken? Är det så som din känsla är? Ja, alltså egentligen lite så där. Jag, jag tycker det är kul att träffa människor. Mm. Eh, absolut, om, om det kommer så är det ju så. Eh, det är ju bra. Men eh, jag tänker... jag... Absolut att man letar efter kärleken, men jag tycker bara att det är svårt. I alla fall, Jag kan tänka alla mina kompisar när jag pratar med dem. Det är, hur ska man skilja på killar som bara vill ha roligt eller killar som mm. faktiskt kan ta en seriöst? Det låter som en fråga. Har du ja, svar och, och Där handlar det återigen om det inre arbetet. För att, eh, du, jag hör när du pratar att du är ambivalent. Eh, på det sättet att ja, det skulle vara kul att hitta kärlek, men jag vill också ha kul. Det är kul att träffa människor. Och Tyvärr är det så... Nu pratar vi alltså om vi verkligen vill hitta kärleken. Att eh, Det krävs mer än så. Det krävs att man verkligen har bestämt sig. Mm. Och eh, att man till exempel berättar vad är det jag vill ha. Till exempel att man säger väldigt, väldigt tidigt Eh, vad så du vet så är jag inte här för att bara ha kul. Jag vill hitta min partner, eh, jag vill bilda familj, jag vill ha barn. Eh, att man vågar säga såna saker väldigt, väldigt tidigt. Eh, därför att vad vi gör är... Eh, man måste göra dejten till sin dejt. Om du gör det till din dejt, då sitter du inte och känner in vad den andra mm. vill ha. Jag, jag, jag ska fråga dig, eh, Tore. Du satt och nickade här. Ja, men jag känner igen det här att man behöver känna av i början vad är det motparten vill. Och Samtidigt så tycker jag det är tydligt. När man så måste man presentera sig själv i text och bild. Och Det handlar väl lite om att man ska fylla på så mycket information som man ser längd. Att det är många som skriver söker seriöst. Punkt. Alltså, om du bara orkar skriva två ord så är, verkar du inte särskilt seriös. Men det, men det är just det här med hur... Framställer man sig själv som attraktiv? När jag det gäller, jag tror att Kvinnor får alldeles för mycket information om de ska vara snygga och söta. och så där, Men att Män får alldeles för lite. Hur ska vi Du menar som skri, män skriver för lite om sig ja, själva? Ja, alltså, män gör grejer som inte funkar, typ visar upp fiskbilder och bilbilder. och sånt där. Ja, Du har ja. så rätt. Vi ja. går på det yttre. Ja. För både män och kvinnor ja. är det samma sak. Våga vara intim. För det är ett av mina mm. viktigaste råd. Det vill säga, i dejten, våga ställa intima frågor. Och också i texten, till exempel. Istället för att sitta och presentera sig som om man är på en jobbintervju precis som du säger, så säg istället... Du, jag är så nyfiken. Vad är viktigt för dig i livet? Mm. Berätta för mig någonting du har varit med om som berörde dig djupt. Eh, jag är jättenyfiken. Hur, vad tycker du har varit svårt i kärleken? Mm. Förstår ni? Såna frågor. och... och. Att man också i texten... Men är det svårt? Ja. Vad tänker du? Ja, att göra tänk, Det direkt över en kopp kaffe? Jag tänker att det kopp där blir... Det kanske skrämmer iväg folk. Det är kanske är en generationsgrej. Men jag känner att om jag skulle börja fråga så här, sådana djupa frågor direkt... Mm. Och Typ, ja, men vad vill du efter fem år? När vill du ha barn? Jag vill ju gifta mig. Jag tror att det kommer skrämma bort mm. en del killar som kanske skulle vilja ha en seriös relation, men känner sig liksom mm. lite... Mm. Tagen Men där måste du faktiskt ta risken. för att Om du är rädd för att skrämma bort, då kan du inte vara dig själv. Det är otroligt viktigt att göra det till din dejt, att du är autentisk. Eh, att man släpper masken. Eh, en mask, till exempel. Är man alltid den intelligenta, smarta? Är man den roliga, mm. eh, humoristiska? Är man den sexiga? Är man fixaren? Vi, vi sätter på oss masker. Mm. Och det här autentiska... Om man verkligen vill hitta kärleken så är det viktigt att ta den risken. Alltså, att... Vad tänker du, Ida? Det är, man får vara ganska modig då. Ja, mm. absolut. Eh, ja, men det kan ju väl vara en utmaning, ja. eh, kanske. Eh, jag tror nog att jag behöver bli modig. För Jag tror, tycker ändå att jag kan vara ganska bra på att ställa frå Eller så här, komma in på djupa grejer på första dejten. Men jag, tror att jag behöver vara modigare att förflytta mina dejter från att dricka öl på en sunkbar till att göra någon annan typ av aktivitet, att jag måste vara modigare med vad, vad jag gör på dejten, <laughs> mm. tror jag. Ja, och ja. inte bara intervjua och ställa frågor ja. utan också berätta någonting om dig om själv, själv. Ja. som är intimt. Mm. Att våga ta den risken, för du har ju ändå bestämt dig för att gå på en dejt och ansträngt dig. Då är det ju meningslöst att man bara gör något schablonmässigt. Ja. Vad tänker ni när ni hör det här? Är det så här det går till? att man berättar- så där intimt om sig själv, eller, eller håller man upp lite en liten För Det kan ju bli, gå, bli lite mekaniskt i hur man gör på en dejt. När man har träffats. Jag tror det beror på vem man träffar. Mm. Vissa killar kanske man kan komma lite närmare och vissa blir det liksom lite mm. ytligare i början. Men jag tycker att det är skönt att kunna prata om lättsamma grejer. och sen Om jag känner att det är lämpligt så kanske man pratar om liksom lite djupare saker. Men för Jag tänker, att... din, Den här dejten du hade med den här killen, om ni hade börjat prata om... varför... Varför gjorde du så här? Mm. Eh, Precis. Och varför varför är Precis. Du, känner du att du inte skulle kunna träffa en tjej om du hade skrivit? Alltså, det är ett ganska spännande ämne, Absolut. och, och att också, hur man upplever en lögn. Mm. Tänker jag. Absolut. Ja, vi pratade faktiskt om att jag tyckte att det var viktigt med längd. Och sådär. Men vi pratade liksom inte... Varför? Ja, vi Nej. pratade liksom inte varför. Och det skulle varit, jag är lite mm. nyfiken. Mm. Så... För Det hade blivit ett helt annat samtalsämne. Ganska sårbart, antagligen, hade det blivit. från. Absolut. Jag tror också att han skämdes lite. Ja. Jag vet inte om han skulle kanske berätta allting. Oh, ja. Nej. Ja. <laughs> Nej, men det blir helt annorlunda, tänker jag, om man gör så. Mm. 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 Vad tänker du? Blir det lätt mekaniskt, att det inte blir... Liksom, Intimt eller personligt? Jag tror, man, jag tror att man får börja i det som man ändå har roligt tillsammans. Saker som man ändå gillar att göra på fritiden, typ äta på restaurang, se på film, gå på museum eller så. Och från det roliga, när man kan ha roligt tillsammans så får man, när rätt tillfälle kommer, så får man börja liksom... Man, man ska liksom inte börja bombardera med jobbiga frågor utan man får ta en takt så båda känner sig bekväma. Mm. Mm. Men Tore, hur bra har det gått för dig? med det tillvägagångssättet? Ja, att, var... att du är så smidig? Ja, ja men det, det går ju mm. rätt bra. Alltså, man ska åtminstone se till att även om man inte klickar så ska man ändå ha haft lite roligt på dejten. Mm. Mm. Ja, åtminstone ska det bli en kul anekdot efteråt. Om... Mm. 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 Det blev det ju för mig. Mm. Mm. Ja, verkligen. <laughs> Gud, jag vill ju bjuda tillbaka er. Om ni tar till er några av de här råden som råden Daniela har, kan ni inte komma och berätta hur det gick? Nej, absolut. absolut. <laughs> Då bjuder jag tillbaka er <laughs> ihop med Daniela. Det är ju jätteroligt. Under tiden kan man lyssna på din podd. Och och nej, jag skulle kunna sitta länge mer, men jag måste tyvärr gå vidare. i programmet. Tack för att ni kom hit. Tack. Temat Tack. däremot fortsätter också imorgon.